Jag väljer att vaccinera mig för att skydda mig själv, men väldigt mycket för att skydda min omgivning. För jag känner att jag vill verkligen göra skillnad genom att ta mitt samhällsansvar. Och det tycker jag att man verkligen gör genom att ta vaccinet. För jag längtar verkligen efter att saker och ting ska bli mer normalt, vilket inte har varit på jättelänge. Och jag vill ju träffa mina nära och kära, kunna ge varandra en kram. Och som längdskidåkare, vilket är mitt jobb, så längtar jag verkligen efter att saker och ting ska bli mer normalt där också. Att vi ska kunna resa på träningsläger, att vi ska kunna bedriva vår tävlingsverksamhet på ett normalt sätt. Och att jag ska kunna träna obehindrat med mina kompisar. Men för att se det ur ett globalt perspektiv så tycker jag att den viktigaste anledningen är ju självklart för att vi ska kunna vara rädda om varandra. För jag bryr mig verkligen om min omgivning och jag vill att vi tillsammans gör skillnad genom att välja att vaccinera oss. Lisa Vinsa heter jag. Jag jobbar som sagt som längdskidåkare och jag kommer att välja att vaccinera mig för att jag bryr mig om min omgivning. Och jag hoppas att du väljer att göra samma som mig.